Den andra ikonen var den minskade sig. Jag bytte till. Guess you know it's true. Hope you need my love, babe, just like I need you. Det låter ju jävligt otrimmat där. Är det det? Ja. Ja. Var det helrenoverat? Ja. Ja. Är det glidlager eller? Tänk vad moderna bilar låter illa. Va? Var det för glidlager eller? Nej. Det gör det. Vadå? Det gör det. Jag har 31 kort. Ja, 6-cylindrig. Vill jag ha en fast bil. Och de hade inga upplysbara ruta heller som kunde sitta och skälla igenom. Det fanns, men det kunde man få. Ja, det var en svärmor som bestämde det. Att de skulle vara upplysbara. Jag tror det var föraren som bestämde. Jag har inte alltid att det kunde synas. Nej, just. Han kunde hitta snyggare brudar på vägen. Eller skulle han säga att det är svärmor. Punterutan är sönder. Jag kan inte öppna den. Precis. Ja. Det var ju en utveckling. Ja. Nej, jag hjälper dig. Nej,
Är det Black Bessie? Ja. Vad är det på det? Vad är det för 30 hjärtar då? Är det Peva? Är det du då? Nej, två. Ja, två dörrar. Amerikan? Ja, alltså det gick ju toppen på. Det börjar leta toppar. Ja, precis. Det är en till och med tre toppar. Så jag får köpa en topp. 50%. Nej. Det står till med bolla. Ja, TV åt det. Ja, ja. Ja, men det gör jag. Det har blivit sånt. Ja, hon sa det. Såg han när det kom stod på blocket. Det var så som hade. Det var bara blivit kamel. Så kan det bli så att vi går dit. Kommer ut där, där är det svart som vatten. Ja, verkar sätta till det i vårt. Det var ju superpreparat. Det går ju inte. Ja, han är Olle, gör det. Ja, massa gjorde det på Baljan också. Jag har varit och snackat med Peters och deras grannfirma. De är så här sadelmaker. Ja, men det är väl därför man kan köpa. Det är hårt, hårt, hårt. Och där har man den där markisen som sitter under där.